Ja, men sådär. Har det kommit lite ny snö i natt och vi ska prova jaga lite räv idag. Får se hur det här går. Laddat som tusan. Det är skott som får jaga. Rystövaren, hon har problem med bogen så hon har vila resten av säsongen tyvärr. Men ja, vi hoppas på räv idag. Jag återkommer för sen. Nu är hunden lös. Och ute på sök, så nu får vi se vad som händer. Magkänslan säger att det kommer att gå bra idag. Det är bra förhållanden. Ja, återkommer för sig. Ja, hon verkar fara efter ett rödspår här nu, så att nu är det bara att avvakta och se vad som händer. Han är ju ingen jättekall spårare, så att vi får se om jag får hjälp i spåren eller vad som händer. Det blir då spännande. Han passar här nere. Nu tror jag hon är på rätt spår, så att nu. Vi får se vad som händer. Som sagt, där står den passade, så att det blir spännande. Skott reser även och drevet kommer rakt emot mig. Räven passerar mitt pass men går istället rakt mot Linus. Skott visas på spåren igen och det blir ganska fort hett för Linus igen. Men lura oss. Tre gånger sprang förbi Linus. Två gånger han kunde skjuta, vart för långt. Så hörde jag nötskrikarna och de skriker upp, och efter ett tag kommer hunden exakt samma väg. Så räver runt dem, va? Jag ska ta ett nytt pass en liten bit längre ner, och så sen då får vi se vad som händer.
Sådär, då har vi tagit oss till bilen. Linus här, han har ju haft räven i pass 2 gånger och jag har haft den i pass. Såg han tyvärr inte, men han sprang förbi mig. Nu har han gått i gryt så att vi hämtar terrier och ska gå dit och se hur det här går. Kurt gör sig i ordning för lite grytjobb. Jag ber om ursäkt för det knastriga ljudet. Jag har täckt över kameran med en plastbit för att skydda mot snön, men tyvärr så har varit ljudet därefter. Nej, men jag hör det. Ja. Men nu bara tar jag upp han. Jag tror jag står här. Ja, kan du skjuta så här blir det bra. Jag tar upp han och retas lite för att se vad som händer. Kurt har gjort ett bra arbete. Tyvärr vill inte räven flytta på sig. Linus som har sett räven 2 gånger har anat lite skabb, så därav så vill vi verkligen få ut den här räven. Jag har bestämt mig för att skramla lite med spett för att se om jag kan få den att flytta på sig, och det ger resultat.
Bra inte. Va? Nej. Jag ska se om han är in. Gupp. Får ni se. In där. Gå och kolla. Ja, gå och kolla. Gå och kolla. Ja, pass. Gå och kolla. Gå och kolla. Sådär, där fick vi räven. Jag skickar inte hem igen för att se om det kan vara något till där. Det är ju en skabbräv. Ja. Tyvärr. Snyggt Linus. Tackar. Ja men sådär. Lyckat som tusan. Tyvärr har vi slutström i GoPro-sarna här så att det... Kurt. Ja. Så här vart vi inte på fel den här gången heller. Förhoppningsvis så syns det där smet. En skabbräv. Riktigt tråkigt. Men hundarna har skött sig bra idag och jag är nöjd. Vi är nöjda. Jo. Lyckat som tusan. Jajamän. Min första räv. Ja men sådär, då ska vi ta en kopp kaffe här och fundera över dagen. Ska vi ta fara hem sen. Men ni får gärna prenumerera på kanalen och gilla klippet, prata om den så får vi göra fler filmer. Jag tyckte det var skitroligt. Ha det bra, hej!